dags för frukost och jag har plockat mig lite jordgubbar och så har jag en papaya här också. Då var jordgubbarna uppätna och de här små gröna grejerna, de sparar jag för de är perfekta att slänga ner i en smoothie eller om man juicar. Nu tänkte jag gå på min lilla favoritfrukt här och det är en papaya. Och jag är så himla glad, jag hittade det på Lidl. Lidl av alla affärer och den var ganska billig också. Så att jag kan verkligen tipsa er om att gå till Lidl. Inte för att jag är reklam för det eller så, men alltså papaya från Spanien, det är liksom wow. Får man tag på det så ska man verkligen satsa på att köpa det. För det är så otroligt nyttigt med papaya och det är så otroligt gott också. Vissa vill pressa lite lime på för att det tar fram smaken bättre eller citron. Men jag tycker att den är så god som den är. Så att när man öppnar den, precis som en melon, man bara skär den liksom rakt igenom så här. Och så ser den ut inuti. Kärnorna, man kan äta lite av kärnorna, men ja, de är ganska starka. Det är som peppar typ. Liksom. Vissa torkar kärnorna och sen lägger i pepparkorn och tar istället för svartpeppar så här. De ska vara väldigt så här antibakteriella och bra om man har parasiter och sådär, men jag brukar bara ta bort kärnorna. Så att jag behöver en sked här, så ska se vart har vi sked. Så att det man gör är att man bara tar en sked och tar bort kärna helt enkelt. Försiktigt så inte följer med för mycket fruktkött bara, för ibland sitter fruktköttet fast i kärnorna liksom. Så här ser den ut när man har gröpt ur kärnorna. Och vill man inte äta halva eller hela på en gång så kan man skära i klyftor så här, liksom man gör när man äter en melon. Men själv så gillar jag att äta en bara direkt med sked så här liksom. Den var riktigt god den här. Så, då var det dags för lunch och det kommer bli zucchinimackor med avokado, surkål och spirulina. Så det jag gör det är att jag skär zucchini som små mackor helt enkelt. Voila! Avokadorna ska mosas. Så någonting. Ja, och nu kommer det roliga då. Vi ska montera ihop grejerna. Så att vi tar de här små zucchinimackorna här. Och så tar vi lite avokado. Och så bara brer vi det på mackorna helt enkelt. Och jag vet, jag kanske inte ska kalla zucchini för mackor. För det är inte samma mättnad. Det är inte lika mycket kalorier som vanligt bröd. Men det får man liksom på i påläggen istället och tillbehören. Så att det jag gör det är att jag bara liksom brer på så här helt enkelt. Och man kan bre på precis vad man vill. Du kan ta nötsmör på. Jag kommer liksom strö över lite surkål och spirulina. Och det kanske inte är någonting för alla. För att alltså jag menar, vissa gillar inte den här spirulina smaken, men själv så älskar jag verkligen den. Så ja, men det är lite någonting som man får lära sig gilla också. Men i alla fall, så att jag tänkte bara bre på alla mina mackor. Och om man jämför dem med vanligt bröd, alltså jag sitter här med typ 10 mackor ungefär. Det skulle du kanske inte göra om du hade vanligt bröd. Så att det kan ju vara lite fördelaktigt när man äter raw food då, liksom att man kan äta så många mackor utan att bli liksom tungt mätt om man säger så. Det här är verkligen, det här kan jag verkligen rekommendera. Särskilt nu när zucchini börjar komma i säsong också, den är ju så otroligt god just nu. Så yes, jag tänkte bara göra så på alla de här mackorna och sen går vi till nästa steg helt enkelt. Ja. Sådär någonting. Jag sa till er att jag skulle ta spirulina. Men alltså mina videor är inte jätteplanerade. Jag brukar ta spirulina, men jag fick för mig nu att jag faktiskt inte ska ta spirulina utan jag ska ta chlorella istället. Så att jag tänkte bara ta och dutta på lite chlorellapulver på de här små mackorna istället för spirulina. För att nu känner jag för det. Man ska ta vad man känner för. Även om man typ tänker så här på morgonen, ja till lunch ska jag äta detta. Så sen när du sätter dig och äter lunch så kanske du helt plötsligt känner för någonting annat. Så man ska liksom inte planera sina måltider för mycket utan man ska bara typ ta vad man känner för liksom. Var lite spontan liksom och bara gå på vad som känns rätt just nu. Och det är samma sak när man har med sig matlådor. Det är inte när du står upp på morgonen och ska göra matlådor. Du vet inte hur mycket du kommer äta sen liksom. Det är väldigt svårt att veta det liksom, portionera ut. Så att, ja. Men det enda tipset jag kan ge där är att man gör mer mat än vad man liksom, tror att man kommer äta. Antingen så äter man upp allting och blir mätt eller så blir det lite över och då äter man bara det när man kommer hem sen eller så har man det till dagen efter. Så att hellre gör för mycket än för lite liksom. Det är också en sån här sak. Djuren i naturen, de är ju också så här spontana. De sätter sig och käkar någonstans och så äter de tills de är mätta och sen går de därifrån liksom. Och det är lite så det ska vara. Det är liksom svårt att portionera ut innan hur mycket man ska äta och ja, sen kan man ju liksom veta ungefär hur mycket man brukar äta och så. Men ens behov är olika varje dag och det man känner för och det man är sugen på och det man behöver. Alltså det förändras också väldigt snabbt liksom. Så man ska bara lyssna på kroppen.
Så att det jag gör nu då det är att jag lägger på surkål på det här. Det sista jag tänkte göra nu, det är att jag tar på lite näringsjäst på det här. Så det blir lite så här ostigt typ. Så det här gör jag liksom mest för smaken skull liksom. Alltså ni bara måste testa det här. Och gillar ni inte spirulina eller chlorella så det går att hoppa över det också liksom. Då var lunchen serverad och det blir en macklunch och jag älskar mackluncher. Sen kommer jag också äta massa groddar till och det här är en så här skön blandning av lite olika groddar. Jag skrev ett blogginlägg hur man kan göra så här groddblandningar och då är det liksom, ja man kan välja vilka frön man vill. Jag tror jag har mungbönor, linser och solrosfrön och linfrön här i. Och det är jättegott. Nej men som sagt, gå in och kolla på det blogginlägget så kan ni lära er själva hur man gör de här. Och shit, det här måste ni också testa. Jag måste smaka här. Det blir verkligen vackert att blanda olika groddar alltså. Och så de här mackorna. Oh, shit vad gott. Det är dags för middagen och jag kommer göra en väldigt enkel middag och lite som lunchen att vissa kommer typ tycka att det känns liksom hardcore kanske eller så, men grejen är att jag gillar verkligen att äta så och jag mår verkligen jättebra av att göra det också och när jag bara gör mat till mig själv och bara är hemma, jag gillar att köra det så att man inte liksom blir värsta överstimulerad och sen att man maxar näringen verkligen. Så att jag kommer börja göra en sås, för jag kommer göra lite så här nudlar och sådär, lite grönsaksnudlar till, så att vi gör en sås först och lite dadlar åker ner i min mixer. Och sen häller jag på lite citronjuice här. Sen här så har jag svarta sesamfrön och jag har blötlagt dem innan också. Man kan ju köra vanliga sesamfrön också, men de här svarta, de är så, alltså det är så otroligt mycket antioxidanter och de är så otroligt goda också. De har väldigt så här kraftfull smak liksom. Så jag gillar verkligen dem. Men sen har vi lite blötlagda linfrön här också och åker ner. Och sen tänkte inte jag ha några mer ingredienser. Man kan köra i en vitlökslyfta om man vill. Men som sagt, jag vill inte köra liksom för mycket så här stimulanter och sånt där när jag bara gör mat mig själv, utan jag gillar att ha det väldigt simpelt. Sen kan man ha i salt också. Och det är lite samma där, jag vill inte heller ha så här jättemycket sånt. Så att jag kör det väldigt simpelt och jag tycker att det här är väldigt gott. Mina smaklökar älskar sånt här. Men om du ska göra det hemma, prova dig fram. Och man kan ha lite örtkryddor och sådär också. Men det här är en bra bas helt enkelt. Så att nu sätter jag på matbrädan, gör vi detta till en sås och sen ska jag visa vad jag ska ha tillbör. Det är väldigt enkelt att liksom bara mixa ihop en sån här sås. Så att det tänkte jag ha till mina grönsaksnudlar som jag ska göra nu. Och då har jag en sån här väldigt underskattad i Sverige. Det är en rättiga. Den är väldigt bitter. Men jag tycker om bittra saker och man ska äta bitter mat. Alltså man mår verkligen som en kung. Så att det jag gör är att jag tar bort den här lilla yttre delen här. Jag skulle haft en liten skärbräda men nu har jag inte det. Så bort med den och sen så skalar jag den. Och om man inte gillar den här bitterheten liksom, så kan man faktiskt ångkoka den lite. Det blir jättegott. Man kan till och med typ grilla den också och ja, den är helt fantastisk, ugnsbaka också, så att köp rättika vet jag och prova det är jättegott verkligen. De brukar använda rättika väldigt mycket i Asien och sådär, men det här är verkligen någonting vi ska ta till Sverige och använda här i Sverige också. Så att nu när jag har tagit bort skalet så gör jag helt enkelt bara så här spagettistrimmer med den och jag fortsätter använda min potatisskalare. Jag gillar att ha min spiraliser ibland också. Men, eller grönsaksvarv eller vad ni nu kallar det. Men alltså, det blir rätt schyssta nudlar med potatisskalaren också liksom. Så att man gör lite som man vill. Så nu kör vi racet igång. Det roliga är att det ser typ ut som risnudlar också. Ja, man kan inte riktigt köra hela vägen så att bara liksom hacka ner det och lägga i. Men alltså det smakar som reddisa typ. Så att det här är liksom en lång reddisa kan man säga. Så att, ja, jag tycker verkligen att ni ska testa. Men jag tänkte fortsätta så att jag kör lite gurka här också. Skalet smakar inte jättemycket så jag tar bort skalet. Man kan ha skalet med om man vill. Jag brukar spara skalet till juicer eller till smoothies. Så att jag slänger liksom ingenting. Så att jag tar en morot här också. Alltså det här ser väldigt mycket ut men det är inte så mycket. För att det är inte så himla mycket kalorier i det här. Så att man kan äta lite större volym då. För det är väldigt mycket vätska och så liksom. Men det här är en skön kombo de här grönsakerna tycker jag. Men man kan ha precis vilka grönsaker man vill. Man kan typ ta rödbeta och zucchini och precis vad man vill. Så att så här ser det ut nu. Så att då häller vi bara på den här såsen.
Den är rätt tjock. Man kan göra den lite lösare om man vill, men jag gillar när den är så här tjock. Någonting. Så att nu gäller det bara att röra runt det här i nudlarna helt enkelt, så att de blir riktigt så här ingöjsade liksom. Sådär någonting, och så har jag lämnat lite plats över här till vad då? Till kärleksört tänkte jag gå ut och plocka här. Och det här är någonting som många missar att man kan äta, men många har det i sin trädgård. Så att plocka dem för guds skull, det är bladen man äter. Eller ja, man kan äta blommorna också, men bladen är ju de goda liksom. Så, se där. Och sen så lade jag till lite bovetekex här också. Det här är receptet på det bovetekexen som jag har på min hemsida. Jag kan länka nedan. Och varför de är gula är för att jag har lagt till lite gurkmeja i receptet också. Men det gör man som man vill. Så oavsett om du har torkugn eller inte, prova att göra de här bovetekexen. De är så otroligt goda. Här har vi middagen helt enkelt. Visst ser det gott ut? Just det, jag håller på att glömma mina kikärtor här också. De ska ju på också. Whoops! Och det här är ju då groddade kikärtor som jag har här. Roa. Så, då har ni fått en video vad jag typ brukar äta på en dag. Kommentera videon vad du tycker och glöm inte heller att prenumerera på min kanal. Så ses vi till nästa video. Ha det så bra nu. Hej då!